Nu står vi här i Kläppen Race Arena, vår träningsarena för alpina klubbar. Och den här arenan kom på tal 2019-2020 den säsongen. Då jag och Jonas här som står bredvid mig började prata lite grann om träning och lite grann för er verksamhet också. Hur vi kan hjälpa till att utveckla den alpina idrotten i Sverige. Vi tränar mycket runt om i hela Sverige också och så, men just nu är Kläppen i särklass den bästa anläggningen att träna i, just för att det är avspärrat. Vi får träna hela dagarna, annars är det mycket tidiga morgnar, det är sena kvällar, tajt med tider, vissa dagar vi får inte åka alls, men här kan vi åka hela dagarna och när vi vill, hur vi vill i stort sett. En annan aspekt som vi letar mycket efter, det är ju underlaget. Ja, precis. Att vi vill ha hårt underlag, mycket hårdare än vad turister vill ha, och i och med att när vi har den här avspärrade race arena så styr vi lite själv tillsammans med er. Precis. Och de övriga klubbar och skidgymnasier som här och landslag, hur vi vill ha underlaget. Mm, det är en enorm fördel. Ja. Vad är det, tycker du, vad är det som gör att vi får bra underlag hos oss här? Det är ju just den här dialogen vi har med er om att vi stämmer av varje dag efter varje träning. Behöver vi pista, behöver vi inte pista? Och egentligen att ju mindre pissning vi har, desto bättre blir det.